Hej och välkomna till Agendas stora partiledardebatt. Det är nu halvtid i mandatperioden och vi ser fram emot en spännande debatt om vägvalen i svensk politik. Vi håller på i 2 timmar med uppehåll för Rapport och det här är våra ämnen ikväll. Sänkta skatter eller mer pengar till välfärd och bidrag? Vad vill partierna satsa på? Antisemitism och antimuslimska stämningar ökar i Sverige. Vad vill politikerna göra åt det? Rekordmånga unga inblandade i grova våldsbrott. Hur ska samhället hantera barn som mördar? Ska staten stötta ny kärnkraft? Och hur vill partierna få fart på vindkraftsutbyggnaden? Vi ska ta och välkomna våra debattörer. Här finns regeringspartierna och det är moderatledaren och statsminister Ulf Kristersson. Det är Kristdemokraternas Ebba Busch. Liberalernas Johan Persson och Sverigedemokraternas Jimmy Åkesson som samarbetar med regeringen. Och på andra sidan finns oppositionen, det är Socialdemokraternas Magdalena Andersson, Nooshi Dadgostar, Vänsterpartiet, Muharrem Demirok, Centerpartiet och Miljöpartiets språkrör Amanda Lind. Mycket välkomna allihop. Och nytt för ikväll är att vi har försett er med voteringsknappar så att det ska bli lite mer överskådligt för tittarna vad ni tycker i en rad politiska frågor. Och vi tänkte att ni ska få testa de där knapparna, värma upp lite grann. Om ni nu ska vara riktigt ärliga, ser man fram emot en partiledardebatt? Ja, Magdalena Andersson, du har inte svarat. Där kom det svaret också. Ja, ja. Alla ser fram emot partiledardebatten utom Jimmy Åkesson. Ja, alla andra ljuger. Vad är det för grov anklagelse i början? Men du måste förklara varför. Nej, alltså varför du själv inte riktigt ser fram emot. Alltså, det är ju klart att det är viktigt att träffas och debattera saker och sådär. Sen är det ju inte... Jag kan inte förklara det. Man skulle hellre vilja sitta hemma och titta på Agenda ikväll. Alltså. Ja, absolut. Det fick du inte just ikväll. Nu drar vi igång. Och första ämnet ikväll det är svensk ekonomi, skatterna och bidragen. Efter några tuffa år med stora prisökningar sjunker nu inflationen. Men Sverige är kvar i en lågkonjunktur och arbetslösheten är fortsatt hög. Regeringen som tidigare hållit igen menar nu att det finns 60 miljarder i reformutrymme att spendera nästa år. Men hur ska pengarna fördelas? Partiernas budgetförslag visar att den klassiska fördelningskonflikten mellan höger och vänster är tillbaka. Nästan hälften av regeringens och SDs budgetsatsningar nästa år går till olika skattesänkningar. Enligt regeringens exempel får den som tjänar 25 000 kronor 154 kronor i skattesänkning per månad. Medianinkomsten i Sverige är 38 500 och då får man en skattesänkning på 306 kronor i månaden. Högavlönade får en större skattesänkning. Den som tjänar till exempel 83 300 kronor i månaden får nästan 1 400 kronor i skattesänkning. Det beror på att regeringen justerar upp brytpunkten för när man ska börja betala statlig skatt och dessutom sänker marginalskatten för de som tjänar mest. Mm. I kronor och ören får en höginkomsttagare alltså betydligt mer än en låginkomsttagare i sänkt skatt. Men även i procent så får en högavlönad en större skattesänkning. Ulf Kristersson, varför då? Man måste börja där ni började, det vill säga vi har besegrat inflationen. Det är den helt avgörande frågan. Hög inflation gjorde att vi inte kunde bedriva en ekonomisk politik för att skydda mer än de allra mest utsatta. 10 års reallönehöjningar försvann. Nu har vi besegrat inflationen. Nu kan vi använda styrkan i svenska statsfinanser till den sortens skatteförändringar så att vi återställer hushållens köpkraft igen. Då är det alldeles uppenbart så att den som tjänar mer betalar också in rätt mycket mer i skatt. Men alla drabbas ju av inflationen. Ja. Frågan här är ju varför vi sänker skatten mest för den som är högavlönad. I grund och botten är det så att den som tjänar mer betalar in mycket mer i skatt. Därför är det också naturligt att man får en större skattesänkning. Den stora förändringen är att vi vill komma tillbaka till hälften kvar. Det är den stora saken. Vi var överens på 90-talet i Sverige från höger till vänster att höga marginalskatter var farligt för Sverige.
Vi hade uppåt 80% i marginalskatt för de som minns det. Nu vill vi komma tillbaka till 50%. Idag är det 54%. Man får alltså behålla mindre än hälften om man jobbar extra en helg till exempel. Vi tar ner den till 52% och påbörjar resan tillbaka till hälften kvar. Det är rätt och det är riktigt. Och det gör att ekonomin kommer växa på lite sikt. Därför fler människor kommer vilja att arbeta mera om marginalskatterna är lite lägre. Magdalena Andersson, Socialdemokraterna säger ju nej till att sänka så mycket för att sänka skatten så mycket för högavlönade. Varför det? Jag kan börja med att konstatera att Kristersson låter väldigt nöjd. Jag menar, trots den situationen vi har när barnfamiljer får vända på varje krona just nu. Barnfattigdomen är den högsta i Norden. Fler barnfamiljer vräks. Pensionärer har det jättetufft. Samtidigt som tusentals ska säga upp i den svenska sjukvården och arbetslösheten är den högsta på 10 år. Och att i det läget prioritera och sänka skatten för de som har de allra högsta inkomsterna. Och för ministrarna handlar det här om 3-4 tusen kronor i månaden. Alltså allvarligt talat, jag tycker det är helt verklighetsfrånvänt. Jag vill ju använda de pengarna till en rättvis skattesänkning för alla. Det behövs i det här läget. Men vi vill också höja barnbidragen med 200 kronor, bostadstillägget för pensionärer med 200 kronor och framförallt se till att sjukvården får de pengar som behövs för att inte ska sägas upp personer. Men vi behöver ju också en tillväxtorienterad politik för jobb för framtiden med bostäder, grön industri och arbetsmarknadsutbildning. Om Ulf Kristersson bara ska få svar på det då. Lägga mer pengar till välfärden och till att hjälpa de som har de lägsta inkomsterna i Sverige istället för att sänka så mycket för höginkomsttagare. Nej, men jag konstaterar bara att den här klassiska konflikten, Socialdemokraterna vill höja skatten, vi vill sänka skatten. Vi står för arbetslinjen, de står för bidragslinjen. Det är en grundläggande konflikt. Det fanns en kort tid när vi var eniga om att höga marginalskatter är dåligt för svensk ekonomi. Färre vill jobba extra en helg, färre vill ta ett kvällspass. Det skadar ekonomin så till den grad att Socialdemokraterna själva avskaffade värnskatten som var en typisk sån marginalskattehöjning. De tog själva bort den. Då var vi överens om detta. Nu när vi har besegrat inflationen så finns det ett utrymme att stötta alla hushåll i Sverige. Och då föredrar Socialdemokraterna att höja bidragen istället. Magdalena Andersson, det fanns en tid när ni var överens om att höga marginalskatter var dåligt för Sverige, säger Ulf Kristersson. Tycker du inte det? Ja, men han säger att han vill ha arbetslinjen, men vi kan konstatera att arbetslösheten är den högsta på 10 år, att det är fler som lever på bidrag än när jag var statsminister, så att det går ju inte så bra för er arbetslinje. Men framför allt att i ett läge när fler och fler barnfamiljer vräks, när det är rekordmånga familjer som är hos kronofogden, när vanliga barnfamiljer har svårt att få det att gå runt, att just då välja och sänka skatten med 3-4 tusen kronor för de allra mest högavlönade. Det är ju en orimlig prioritering. Ni lägger ju mer på det än ni lägger på sjukvården till exempel. Det är faktiskt helt verklighetsfrånvänt utifrån hur Sverige ser ut. Vi ska ta in er andra, Jimmy Åkesson. Låginkomsttagare får då upp till en 150 kronor skattesänkning. Höginkomsttagare 10 gånger mer. Är det rättvist? Alltså om man betalar mer i skatt, det är klart att då får man en större skattesänkning när vi sänker skatterna. Det är inget konstigt. Men vi pratade om att även procentuellt då så får man en större skattesänkning. Ja, och det är av det skäl som statsministern nämner. Vi ska ner till rättvis marginalbeskattning. Det vill säga det ska inte vara mer än åtminstone 50%. Och dit är vi på väg nu. Jag tycker det är väldigt bra. Men det jag kan konstatera här är att nu gör vi de här skattesänkningarna. Det är ganska mycket av budgeten som handlar om den typen av tillväxtskapande åtgärder. Men vi satsar också i välfärden. Vi satsar i sjukvården. Vi satsar på en historisk tandvårdsreform som nu drar igång. Där vi börjar med bättre tandvård för de allra äldsta. Men där vi också kommer ta ytterligare steg i den riktningen så småningom. Det vill säga att det går att om man sparar in på sånt som till exempel bistånd, till exempel invandring och integration, så går det att både sänka skatterna och satsa i välfärden. Och det är precis det vi gör. Nooshi Dadgostar, vad säger du om det? Det går att både sänka skatterna och satsa på välfärden. Nej, men det här är ju helt absurt. Det är inte bara att de har tappat markkontakt. Det här är en regering och ett stödparti som befinner sig i en helt annan galax än vad svenska folket gör. Alltså, hushållen är hårt pressade. De räntor som ni har orsakat i höjning, de håller på att kväva många hushåll. Även om man har 2 löner idag kan man hamna hos kronofogden. Matpriserna är så 25% högre än när Ebba Busch viftade med falukorven. Detta
Och elpriserna kommer att bli skyhöga på grund av Ebba Busch, det kommer vi till senare i vinter. Till detta ska läggas de rekorduppsägningar som nu genomförs i sjukvården. Jag satt ju bredvid Ulf Kristersson när han lovade dyrt och heligt att ingen skulle bli uppsagd i svensk sjukvård. Varannan barnskötare idag på våra förskolor, som jag lämnar mitt barn varje dag till en förskola, de säger att barnen utsätts för risker under dagarna därför att personalbristen är så stor. I det läget sänker de skatten för sig själva med 50 000 kronor per år. Bara för Ulf Kristersson själv och för alla dessa personer som står här. Ebba Busch, vad säger du? Det är vansinnigt. I ett läge då många pressas av höga kostnader, är det läge då att sänka skatten så mycket för just höginkomsttagarna? Alltså jag tror att många som sitter där hemma, de känner att Sverige funkar inte som det ska. Och Sverige är ju, det är inte vilket land som helst, Sverige är vårt hem. Och vi måste rusta Sverige med rätt värderingar så vi kan stå starkt i föränderliga tider. Vi behöver rusta Sverige med rätt investeringar för att det ska hålla framåt. Och jag förstår med all respekt för M och S, men jag tror ganska många är trötta på den här debatten som vi har här. Det stora som händer med den här budgeten, det är en tillväxtbudget. Med er, det ni lämnade efter er, det var en inflation på 10%. Nu är den 2%. Det har frigjort 50 miljarder mer till regioner och kommuner. När ni var ansvariga så lämnade efter er en underhållsskuld på järnväg och väg på 125 miljarder. Nu nollar vi den för vägar. Ni lämnade efter er potthål, försenade tåg. Ni höjde skatt för barnfamiljer. Nu möjliggör vi för fler att nå den här drömmen om villa, Volvo, Vove. Alltså, med oss så får en vanlig barnfamilj med en sjuksköterska och en polislön, klassiskt räkneexempel, 11 000 kronor mer i plånboken. Tillväxt ger välfärd, tillväxt ger välstånd. Men varför vill ni släppa in? Har vi en regering? Vi släpper in Amanda Lind i den här debatten. Poängen är ju att vi är fortfarande i en lågkonjunktur, och då måste man kunna lita på samhället oavsett vem du är eller var du bor i landet. Och för mig är det en helt obegriplig prioritering att man sänker skatterna för de som har det mest samtidigt som man faktiskt försämrar för de allra fattigaste barnfamiljerna som har ett bostadsbidrag som har försämrats till exempel, att man inte gör tillnärmelsevis det som krävs för välfärden. Och vi behöver ju också satsa på den gröna omställningen istället för att, som regeringen gör, höja utsläppen. Återigen, det här är en obegriplig politik, och jag tror att alla de som har någon slags kontakt med verkligheten ser att sänka skatter för miljonärer, det löser inte Sveriges problem. Och jag vill fråga Ulf Kristersson, hur löser det Sveriges problem att vi inte sänker utsläppen, att vi försämrar för fattiga barnfamiljer och inte skyddar välfärden från nedskärningar? En kort kommentar från Ulf Kristersson innan vi släpper in. Vi tror i grund och botten på att det är människors arbete som bygger Sverige starkt. Att det är företagande som bygger Sverige starkt. Om man inte har den grundläggande inställningen, då finns det inga pengar till välfärden överhuvudtaget. Detta lärde vi oss den hårda vägen. När till och med Socialdemokraterna kom på att jättehöga marginalskatter är dåligt, så kunde vi enas om att sänka dem. Nu förestår ni ny värnskatt, Vänsterpartiet ny fastighetsskatt och högre marginalskatter. Ni går tillbaka till precis det problem som byggde upp problemen för länge sedan i Sverige. Den höga inflationen gjorde att vi kunde inte hjälpa människors hushållsekonomi på den tiden. Nu har vi vunnit över inflationen, den är 2%, vi ärvde 10%. Då har vi utrymme att stärka både löntagarnas och pensionärernas och spararnas ekonomi. Ja, fast det är inte regeringen som har fixat inflationen. Johan Persson, det är ju många hushåll med låga inkomster som pressas hårt, inte minst av de stora kostnadsökningarna som har varit. Skulle inte de också ha behövt en större skattesänkning? Under den här svåra tiden, under höginflationstiden, så att säga, då har vi skyddat människor med sjukpenning, med föräldrapenning, studenter. Försörjningsstödet har räknats upp för att skydda de som är mest utsatta. Människor som har gått till jobbet, de har inte fått någon nästan kompensation för dyrtiderna. Nu när vi ser att inflationen är utbankad, alltså en inflation som tar från alla och gör Sverige bara fattigare, då kan vi se till att vi sänker skatten för de som går till arbetet och för pensionärerna, för att det ska också, om man pratar arbete, ska löna sig mer både med utbildning och arbete. Det är som att vi
försöker med två startkablar kickstarta och få igång den svenska ekonomin i ett svårt läge. För med en tillväxt, då finns det ingen som gynnas så mycket som människor som är utsatta, människor med låga inkomster. Genom att ekonomin kommer igång och det kommer in ytterligare resurser till regioner och kommuner. Mm. Regioner och kommuner som vi faktiskt redan idag skyddar, till exempel med satsningar på skolan. Fråga då till Muharrem Demirok. Centerpartiet är ju faktiskt inte överens med de andra partierna i oppositionen. För ni står ju bakom den här sänkningen av skatter för högavlönade. Så du är mer överens här med Ulf Kristerssons gäng. Ja, men jag tror att sänka skatter till dem med de lägsta inkomsterna, det är rätt väg att gå. Men det vi också glömmer i den här situationen, när vi lyssnar på regeringsföreträdarna, så pratar man ju väldigt mycket om arbetslinjen, att fler ska komma i jobb. Men sanningen är ju den att vi har Europas tredje högsta arbetslöshet just nu. Sangria och souvlaki brukar förknippas med Spanien och Grekland för de flesta. Men för den här regeringen så verkar det som att det är inspiration för jobbpolitiken. För det är bara de två länderna som har högre arbetslöshet i EU än Sverige just nu. Och det är en situation som inte skapar tillväxt. Det är fler som hamnar utanför vårt hem, Ebba Busch, än som kommer in i värme. Det är fler som inte har möjlighet att bidra till den gemensamma välfärden. Och om det är någonting vi politiker ska fördela, så är det ju våra gemensamma inkomster. Och de blir ju färre som går till arbetet. Så det som saknas i den här regeringens politik, som helt är som bortblåst, det är ju satsningen på småföretag, på att få fler i arbete, på att få människor att komma in och få en egen lön, så att också de kan betala skatt. Men det saknas. Men du står ändå bakom regeringens sänkning av skatten då för högavlönade? Ja, Centerpartiet har lagt fram en annan modell som riktar sig mer till med de lägsta inkomsterna. Därför att vi ser också att det är allt för många som har det svårt. Med regeringens politik så får några det bättre. Med Centerpartiets politik så skulle fler få det bättre. De som faktiskt har det svårt att få ihop. De som inte kan köpa de där fotbollsskorna till barnen. Den där kvinnan som inte kan lämna sin våldsamma relation. De behöver få en skattesänkning. Men bara så att vi får det klart här. Du talar om dem, men ni står också bakom sänkningen av marginalskatterna. Ja, det gör vi. Ja. Därför att jag tror också att det är en rimlighet att komma till en nivå där det blir mer rättvist. Får jag fråga bara Magdalena Andersson, vad spelar det för roll här att ni inte, jag menar, det är en ganska viktig del av politiken, skattepolitiken, att ni inte är eniga på din sida när det gäller synen på det här? Ja, vi är ju mitt i mandatperioden nu och problemet är väl kanske inte vad oppositionen inte är eniga om, utan vilken politik som Sverigedemokraterna och regeringspartierna är eniga om. Men tänker du att Muharrem Demirok hinner ändra sig till det blir val, eller? Jag kan konstatera att vi har lyckats samarbeta många gånger i svensk politisk historia och genomfört bra reformer tillsammans. Så att ja, det känner jag bedömer att vi kommer kunna komma överens. Det är nog det minsta problemet. Problemet är ju den politik som regeringen driver här nu. Man säger att det ska löna sig att arbeta. Och därför så ska just de rikaste få en särskild skattesänkning. Men för dem lönar det sig ju redan bäst att arbeta. Om man tjänar 64 000 kronor i månaden, då lönar det sig ganska bra att arbeta, tror de flesta tänker sig. När man lyssnar på er att det här ska kickstarta ekonomin, det är liksom det är som man är tillbaka på 80-talet och den liksom diskussion som var bland ekonomer då. Men ursäkta, ekonomkåren har lämnat det där bakom sig. Man kickstartar inte ekonomin genom att sänka skatten för de rika. Den här debatten lyckas ändå synliggöra någonting, nämligen att det finns ingen enighet kring skattepolitiken i oppositionen eller Magdalena Anderssons regeringsalternativ. Där vi har Magdalena Andersson och Socialdemokraterna vill höja skatten med nästan 45 miljarder i förhållande till vår budget. Miljöpartiet med 85 miljarder. Vänsterpartiet med 95 miljarder. Och sen har vi Centerpartiet som vill sänka skatten ännu mer. Alltså, vad skulle det innebära, i ärlighetens namn, att höja skatten på det sättet som vänsterpartierna här föreslår? Det skulle vara en total kollaps för den tillväxtpolitik som regeringsunderlaget nu faktiskt driver. En total katastrof för Sverige. Och Magdalena Andersson måste svara på frågan, trots allt, även om hon duckar den här. Hur i hela friden ska hon få ihop det här regeringsalternativet? Hur ska man kunna enas kring skattepolitiken? Det stämmer alltså inte den siffran, skillnad, vill jag bara säga. Nej, men det stämmer att ni till exempel vill höja skatten. Men hur mycket vill ni höja då? För att det är väl ändå relevant. Det hade lätt att klaga på vi oss. Vi avvisar era skattesänkningar därför att de går bara till rika. Varför ska du få en skattesänkning på 40 000 kronor per år?
Det är 20 gånger mer än vad en undersköterska får. Det är för mig obegripligt hur man kan göra en sån prioritering. De sägs ju upp i regionerna nu. Människor kommer ju kunna dö i operationsköer. Därför att du vill ha pengar till dig själv. Nej, det här är den mest moderata budget jag har sett i hela mitt liv i Sveriges riksdag. För moderater av moderater, för att medlemmarna annars kanske avsätter statsministern. Detta är absurt. Den budget ni lägger fram är ett hån. Det är en arrogans mot familjer som sliter och jobbar. Och vi låter Ebba Busch svara på det. För vanligt vi låter Ebba Busch kommunerna det. Kommer behöva höja skatterna. De kommer höja sina avgifter. Vi låter Ebba Busch svara på det. Det är ju otroligt oberäkneligt vad man får med Magdalena Anderssons regeringsalternativ. Möjligtvis det enda som är mer oberäkneligt än Socialdemokraternas lotteri är Magdalena Anderssons regeringsunderlag. Och detta i ett läge där Sverige riskerar att klämmas mellan ett industrikrig mellan Kina och våra vänner i USA. Hela Sveriges och Europas konkurrenskraft och därmed arbetstillfällen riskerar att flytta ut i mängder om vi inte rustar Sverige starkt i det här läget. Vi gör det ni inte mäktade med. 200 miljarder på infrastruktur, vägar, järnvägar som Miljöpartiet brukar lyfta fram, Centerpartiet, som behövs för att företag ska känna att det finns framtidstro, det finns möjlighet att investera vidare i Sverige. Det är det som händer i den här budget, och det jag tycker är underdebatterat här, det är tillväxtbudgeten som också använder Sveriges ekonomiska muskler, det vill säga inte sparar mer nu när vi har rekordlåg statsskuld, utan vågar använda det. S lägger alltså 5 miljarder mindre på att rusta Sverige i en lågkonjunktur. Det är att svika Sverige i en lågkonjunktur. Amanda Lind. Ja, men den här regeringen har ju fått kritik för att man har varit alldeles för passiv när vi ska ta oss upp från den lågkonjunktur som vi är i. Och vi menar ju att alltså, det här är ju en regering som misslyckas både med tillväxtpolitiken och med hållbarhetspolitiken. Alltså återigen, man missar alla klimatmål. Man redovisar det svart på vitt i sitt budgetalternativ. Det är bra att man gör en del satsningar på järnväg, men vi vill ju se en investeringsbudget som på riktigt gör att vi kan klara klimatet, att vi får billig grön el, att vi får igång elektrifieringen, att vi satsar på skydd av natur. Och då kan vi ju inte vänta flera decennier på dyr kärnkraft. Då behövs det ju satsningar nu. Och det är allvarligt att regeringen missar det. Vi ska ta och gå vidare. Det här ämnet heter ju skatter och bidrag. Och fördelningspolitiken kan ju bedrivas då med hjälp av skatter, men även med hjälp av bidrag. Och regeringen satsar nästan hälften av reformutrymmet då på att sänka skatterna, men nästan ingenting på att höja bidragen. Varför det, Johan Persson? Som jag sa i mitt inlägg alldeles nyss så är det ju så att vi har ju höjt ersättningarna för studenter, till människor med försörjningsstöd, till de som har sjukpenning, till pensionärer, till de som har behov av assistans. De ersättningarna har vi höjt. Varför har vi gjort detta? För att det har varit viktigt att i lågkonjunkturen, trots hög inflation, skydda de människorna. Men det finns ju ingenting som är viktigare än att vi ser nu till att Sverige får en starkare tillväxt och det skapas nya jobb, svåra jobb, mittemellanjobb och enkla jobb för att människor ska komma in på arbetsmarknaden. Det är ju det enda sättet att skapa egenmakt och frihet för individen och få ett växande Sverige på sikt. För ska vi kunna ha råd med välstånd och välfärd de kommande årtiondena så måste Sverige få en starkare ekonomisk växt. Och då handlar det om att man sänker skatterna på utbildning, man sänker skatterna på arbete, man uppmuntrar sparande. Det är väldigt oklart vad gänget här borta vill gå istället. Det pratades om galaxer nyss, men Nooshi Dadgostar är ju snarare på månens baksida. Men det är ju flera av partierna här på oppositionssidan som vill höja bidrag. Och det är väl Vänsterpartiet som vill höja mest bidragsnivåerna generellt och även barnbidraget då. Hur får du ihop det då, om det också påverkar tillväxten som regeringen tycker? Då ska jag börja med att rätta dig. Det handlar alltså om försäkringar. Människor när de arbetar, de betalar in en försäkringspremie. För ifall de blir sjuka, man kan inte hjälpa om man får ett cancerbesked eller en allvarlig sjukdom. Om de blir arbetslösa, och det beror ju helt på vilken regering man har. Den här regeringen gör ju människor arbetslösa. Då ska man få en ersättning naturligtvis. Man kan inte hjälpa att man är född med en funktionsnedsättning. Då ska man i Sverige få ett gott liv och en god ersättning. Men ni vill också höja barnbidraget till exempel? Självklart. Ja. Det har ju de andra nordiska länderna gjort. Ja.
Därför att barnbidraget har över många år urholkats i värde. Och därför värdesäkrar vi bara det. Sverige ska vara världens bästa land för barn. Vi ska vara jämlika inför varandra i Sverige. Och det ställer vi väldigt högt. Ulf Kristersson, barnbidraget är idag på 1250 kronor i månaden. Det har inte justerats upp med inflationen. Det har inte höjts sedan 2018. Varför höjer ni inte det? Därför att vi tyckte att det allra viktigaste nu var att återställa köpkraft för alla som går till jobbet. Det var det allra viktigaste. Och då gör man det bäst genom att sänka skatten på arbetsinkomster. De 4 miljoner som sparar i Sverige, sänka skatten på sparande. Det är ju som Johan Persson sa, det här är en tillväxtbudget och en investeringsbudget. Och det kan vi göra när vi har besegrat inflationen. Jag förstår att den här andra sidan inte vill prata om inflationen. För att under den tid vi hade hög inflation, då ville de elda på. Att elda på inflationen ytterligare, det stoppade vi för vi för en ansvarsfull ekonomisk politik. Nu kan vi använda det. Tidigare så var det så att de som hade bidrag och inte jobbade, de fick ofta inflationsskyddade ersättningar. Men löntagarna fick ingenting. Men det intressanta, här har vi en tydlig skillnad. De som vill höja bidragen, höja skatterna och öka invandringen. De står för en sorts politik. Vi som har en stram invandringspolitik, vi som sänker skatterna och som håller bidragen strama. Vi har en annan ekonomisk. Magdalena Andersson. Jag vill ha en stram migrationspolitik och det var ju vi som också la om den mer slappa migrationspolitik som du införde när du satt i regeringen förra gången. Ni vill fortfarande ha allt annat än stram arbetskraftsinvandringspolitik. Men jag tycker det är viktigt att säga med barnbidragen. Barnbidragen har ju urholkats. Alla andra nordiska länder, också med högre regeringar, har ju höjt barnbidragen. Och det är ett viktigt stöd. Och det är också så att barnbidrag på en rimlig nivå, det gör ju också att färre hushåll är beroende av försörjningsstöd. Och det där är faktiskt viktig drivkraft i arbete, att inte behöva vara beroende av försörjningsstöd. Så där är faktiskt en bra jobbpolitik också. Sen säger man att man vill återställa köpkraften, men allra mest för de som tjänar allra mest. Jag måste bara säga något om tillväxtpolitiken. Det är ju ändå så att vi har bland de lägsta tillväxterna i EU. Det är ju då resultatet av er tillväxtpolitik. Den har ju inte varit så framgångsrik. Utan det är uppenbart att det som behövs för att kickstarta ekonomin, det är så till att de hushåll som skulle konsumera om de fick några extra kronor, som barnfamiljen, som kan köpa de där fotbollsskorna, de där extra regnbyxorna som man kan ha på dagis om det börjar regna. Allt det där, det kickstakar ekonomin. Tillsammans med bostadsbyggande, arbetsmarknadsutbildning och så många andra investeringar i grön omställning. Är det inte barnfamiljerna som behöver mer pengar för att konsumera nu och få igång Sverige? Då? Jo, och det är därför vi också har satt barnen i centrum i så mycket av vår politik. Om man kommer till brottsbekämpningen sen, när vi hade som tuffast med inflationen, så gjorde vi också som mest skattesänkningar och hade som mest mekanismer igång för att skydda utsatta barnfamiljer. Vi gjorde mest för dem med låg- och medelinkomsttagare. Nu får alla skattesänkning och det tycker jag är rätt riktigt. Men vi genomför också ett fritidskort för att de som har det tufft ekonomiskt, mamma och pappa står utan jobb, då ska barnen fortfarande kunna ha meningsfull fritid. Vi har förbättrat och moderniserat föräldraförsäkringen, infört dubbeldagar, möjlighet att överlåta föräldraledighet till annan närstående utöver föräldrarna. Vi stärkte och förlängde bostadsbidraget framförallt till ensamstående kvinnor. Och vi bäddar nu för att trots att vi har knäckt inflationen är det fortfarande för dyrt att vara svensk. Och då bör man hålla nere drivmedelspriserna. Och det är ju helt underdebatterat här. Där Centerpartiet och Miljöpartiet har stått i debatter och slagit som vem som vill höja mest. För att man vill ha höga priser för alla de som är då beroende av bil. Då låter vi Marendemir också svara på det. Ja, men det är ju förvånansvärt att man kan stå och prata om hur man prioriterar barnfamiljerna. Och samtidigt så är det med den här regeringen fler barn som får se sina föräldrar vara hemma istället för att gå till jobbet. Arbetslösheten har ju under den här regeringen ökat. När den i resten av EU faktiskt går åt andra hållet, minskar. Till och med i de länderna som har den högsta arbetslösheten så minskar de. Den här regeringen har placerat oss i bottenträsket. Och ska vi prata om vad en egen lön innebär så är det mer än bara att bidra till den ökade välfärden. Det är egen makt. Det är fler föräldrar som behöver få möjligheten att sätta frukost på sina barns bord, att breda deras frukostmackor, att köpa de där fritidsskorna som de behöver, att kunna åka på en semester. Men det debatteras inte från den här regeringens sida. Man säger att man är överens om massa saker och pratar om en tillväxtpolitik samtidigt som man ökar arbetslösheten. Det finns ingenting
i den här regeringens politik som faktiskt driver på en jobblinje. Det är bara ett sätt att försöka hålla ihop. Vad skulle krävas då, Muharrem Demirok? Satsningar på de små företagen som faktiskt anställer människor. Hur man får igång en ekonomi och hur man får fler jobb, det har vi gjort tidigare. Det handlar om att skapa förutsättningar för företagen. Sänk arbetsgivaravgiften för de 10 första anställda. Se till att sänka arbetsgivaravgiften för ungdomar, de som har svårast att komma in på arbetsmarknaden. Se till att ta bort regelbördan ännu mer för de här företagen. Svara på det. Men vi gör ju kraftiga regelförenklingar för småföretagen. Vi underlättar för de allra minsta. Vi gör, man får ökade skattelättnader också nu för den andra anställda. Man får de här småföretagen. Det där gör ju vi. Vi stimulerar sparande och sen bara, jag måste komma tillbaka till den här eviga frågan. Alltså, ni är ju besatta av höga skattenivåer. Vi är möjligtvis besatta av höga skatteintäkter, men det får man ju genom att människor kommer till vårt land. Och Magdalena Andersson är orolig för arbetskraftsinvandringar, det kan jag förstå, för vi sänker ju expertskatten också. Vi vill ju att fler experter ska komma till Sverige, bidra till Sverige, bygga Sverige grönare, starkare och tryggare. Men det vill ju inte du. Möjligtvis med Muharrem Demirok. Jag förstår att Johan Persson lämnade jobbet som arbetsmarknadsminister, ja, för han skapade högre arbetslöshet i Sverige. Vi drar ett streck i debatten kring ekonomin nu, för nu tänkte vi gå vidare och vi tänkte att ni skulle få ta ställning till några av de frågor som är särskilt aktuella i den politiska debatten, och det är dags för er att använda era knappar. Ja, och vi börjar med den här frågan. Försäljningen av elbilar har minskat i Sverige. Bör staten återinföra ett bidrag till den som köper en elbil? Ja eller nej? Ja. Där har vi ett ja från Ebba Busch. Ja, vi gör ju det, vill jag säga till mina herrar här till vänster och höger, nästa år. Men för de som har de minsta ekonomiska marginalerna. Med förra regeringen så blev det ju väldigt, väldigt dyrt trots att elbilsförsäljningen exploderade. Men nu gör vi det för dem med de tuffaste ekonomiska marginalerna, och framförallt ska vi försöka nå landsbygden. Det är lite speciellt här då, för två utav partierna i regeringsunderlaget säger ja, två säger nej, alltså Moderaterna. Ja. Och Sverigedemokraterna vill inte. Och vi har allihopa rätt. Vi tänker oss lite kortare svar. Vi kan väl höra vad säger Muharrem Demirok. Ja, men det är helt uppenbart att det behövs en stimulans för att få folk att köpa en elbil. Och sen den här regeringen tog bort det så såg vi också vad det innebar. Man lyfte istället en skrotningspremie. Hur många var det som gjorde det? Ja, det var väldigt få i alla fall som nyttjade den där skrotningspremien. Det måste till ett stöd för att få den här gröna omställningen. Och Ulf Kristersson, varför tryckte du nej då? Ja, återinför. Jag uppfattar det som den gamla modellen. Det är precis som Ebba Busch säger. Men det är klart att i grund och botten så är det inte de statliga stöden. Utan det handlar ju om att de här bilarna kommer att bli billigare. De kommer att växa av den egen anledningen. Just nu har vi naturligtvis en lågkonjunktur. Människor har det tufft. Men hög inflation, hur mycket ska det är alltså de låga inkomster som ska få ett bidrag. Hur mycket då? Ja, vi kommer utforma ett speciellt sådant stöd så att även människor på landsbygden har bättre förutsättningar att köpa en elbil. Då får vi vänta och se. Då går vi vidare med en annan fråga. Enligt dagens lagstiftning så måste kor få vara ute och beta på sommaren. Men regeringens utredare föreslår att det kravet ska tas bort. Så frågan är, vad tycker ni? Ska det vara lagkrav på att kor får beta utomhus? Ja. Där var det Moderaterna väntar vi. Jag inväntar, jag tycker som regeringen tycker. Det är en ganska naturlig skäl. Jag kommer invänta den utredningen, okay. Sen kommer vi ta ställning. Det var medvetet som du inte tryckte på. Det är pass från dig alltså. Okej. Någon som tycker att det ska vara ett lagkrav är Magdalena Andersson. Varför då? Nej, men det är klart att korna ska beta ute. När man bara varit på ett kosläpp och ser hur korna, hur glada de är när de får komma ut ur laggorn. Alltså, hur kan man inte unna dem det? Det känns så mycket bättre att dricka mjölk när man vet att de har varit ute. Vill du inte undra om det, Ebba Busch? Jo, och det är ju bara att åka till vilken bondgård som helst och se att de har fantastiska sätt och se till att vi har en hög djurförhållning. Men passar vi oss inte så kommer Magdalena Andersson snart bara få lov att dricka dansk mjölk. Vi måste värna konkurrenskraftiga villkor för svenska bönder framöver. Och de är riktigt bra på att ta hand om sina kor på många olika sätt. Amanda Lind, du tyckte jag. Ja, absolut. För jag menar, det här är något som verkligen stärker Sveriges lantbrukskonkurrensförutsättningar. Och det man borde göra istället för att låsa in korna, eller i alla fall inte ställa krav på att de ska vara ute, det är ju att försöka exportera vårt beteskrav i Europa. Det hade jag önskat att den här regeringen kunde sätta press på.
Tredje frågan. Ska det införas ett nationellt förbud mot tiggeri? Ja eller nej? Vi väntar på svar från Socialdemokraterna och Moderaterna. Ni vill inte lämna något. Då går vi istället till, Johan Persson. Du har i alla fall tryckt nej. Varför det? Ja, för jag tycker inte så. Vad är det som är fel? Man ger ett enkelt svar. Jag kan kompensera allting mycket du vill. Det är ett tydligt svar. Men om jag ber dig utveckla, varför tycker du inte så? För att det är inget stort samhällsproblem som behöver regleras idag med ett nationellt förbud. Det är fullt möjligt. Det är många kommuner som ägnar sig åt att se till att man stöttar och hjälper människor som är fattiga av olika skäl. Inte minst om de har kommit hit från andra EU-länder som EU-migranter och sitter helt enkelt och tigger. Man försöker möta detta på ett mer, tycker jag, liberalt sätt. Och många kommuner har ju infört detta lokalt med då ett förbud för att komma åt detta. För i den här I tiggande så följer också mycket social misär, och det är viktigt för liberaler att motverka. Men ditt samarbetsparti här, Sverigedemokraterna, Jimmie Åkesson, du tryckte ja till ett. Och vi tycker olika ibland, det kanske är helt självklart. Och hur argumenterar du? Jag hävdar ju att det här är en del av Tidöavtalet. Sen hur det utformas däremot, det är en sak som vi får förhandla. Det här inresta, organiserade tiggeriet ska inte förekomma i Sverige. Det är i grunden inget svenskt problem. Utan det är någonting som ska vara förbjudet, så att vi inte lockar hit ännu fler stackars människor som utnyttjas i det här, den här verksamheten. Utan det ska vara förbjudet att tigga på det sätt som sker i Sverige idag. Och Nooshi Dadgostar som inte vill ha något sånt här förbud, varför inte? Nej, men jag tycker att polisen ska ägna sig åt att utreda mord och misshandel och inte springa efter människor utan pengar och skicka fakturor till dem. Det kommer inte hjälpa. Men då ska de inte utreda inbrott och utan sånt här, då får man ju hjälpa till så att de inte ska behöva tigga. Det är så vi löser sociala problem i ett civiliserat land. Mm. Och varför kan Socialdemokraterna inte ge besked i den här frågan? Men jag tycker att faktiskt precis som Jimmie Åkesson, att det här organiserade tiggeriet vi ser, och där vill också människor luras till Sverige och sen få fråntagna sina pass och tvingas sitta på gatan i Sverige och tigga. Alltså det kan vi inte acceptera. Och EUs fria rörlighet var ju liksom inte tänkt för den typen av organiserat tiggeri, att människor skulle åka runt i Europa och tigga. Men däremot så finns ju redan möjligheten att göra det här kommunalt, så då kan man ju diskutera, ska det vara ett nationellt förbud också eller inte? Och sen måste man såklart se till att om ungarna tappar bort busskortet, det är klart att de måste kunna be en människa om att få hjälp och betala bussresan hem. Liksom. Så att det är väl där någonstans man... Frågan är hur många socialdemokratiskt styra kommuner som har infört tiggeriförbud. Vi ska gå vidare. Och nu till ett av det senaste årets mest laddade ämnen. Hamas terrorattack mot Israel för ett år sedan och kriget i Gaza har väckt starka känslor och förstärkt polariseringen också här i Sverige. Antisemitismen och antalet attacker mot svenska judar har ökat kraftigt det senaste året. Samtidigt vittnar många muslimer om att de upplever sig ifrågasatta och misstänkliggjorda i den svenska debatten. Gör politikerna tillräckligt för att minska motsättningarna? Vi ska börja tala om antisemitismen. Många judar i Sverige känner sig otrygga. Det visar flera undersökningar, senast Segerstedtinstitutet vid Göteborgs universitet. Muharrem Demirok, vad är din förklaring till det? Ja, men antisemitismen, det är ett träd som har funnits i 1000 år i Europa, som har haft fruktansvärda konsekvenser, ödesdigra konsekvenser i Europa. Och det vi ser nu de senaste årtiondena är att det även har byggts på ytterligare en gren på det här trädet med antisemitism, som har sina rötter i främst Mellanöstern. Och vi ser nu hur antisemitismen i spåret efter det som händer i Mellanöstern ökar ytterligare. Och jag träffar ju ständigt familjer, barn som lyfter just där, hur de blir hånade och mobbade i skolan kopplat till det här, hotade, hur familjer har en klump i magen varje gång de går till synagogen. Det är fruktansvärt att se. Och vår uppgift som politiker är att rycka upp hela det här trädet, oavsett varifrån antisemitismen kommer, och förpassa det till historiens soptipp. Johan Persson, vad är din förklaring till att antisemitismen ser ut att öka i Sverige? Ja, men det beror ju på att inte minst den konflikten som vi ser, som började med Hamas vidriga terrorattack och deras mord på tusentals israeler. Och det här har ju då
inneburit att den här konflikten har också återspeglats i Sverige. Och jag blir väldigt, väldigt illa berörd över att människor i Sverige firar de här, det här massmördandet av judar. Att människor inte visar respekt och inte kan skilja på staten Israel och att rätten att vara jude eller ja, muslim eller ja, kristen i Sverige. Det är ett stort problem. Men, och jag var på och firade det judiska nyåret här i veckan som gick här. Och det är att då komma dit och mötas av massivt beväpnad polis, avspärrningar, det är kontroller på kontroller på kontroller. Det visar hur svårt det är att vara jude i Sverige idag. Lösningen på det här, det handlar ju bara om respekt och uppslutning mot den svenska grundlagen. Alla i Sverige måste förstå att man ska ha rätt att vara kristen och svensk, jude och svensk eller muslim och svensk. Men man har ingen rätt att så säga att vi alla andra ska underkasta oss en viss religion. Mm. Och det här måste börja i skolan, vill jag säga. Men nu känner jag att någon annan kan få svara. Ja, Nooshi Dadgostar, flera lokala vänsterpartister har ju tvingats avgå efter att man har hyllat då Hamas och andra terrororganisationer och även då uttryckt sig antisemitiskt. Har Vänsterpartiet ett problem med antisemitism? Alltså, vi kommer aldrig ställa människor mot varandra, grupper mot varandra. Det ligger i vårt DNA och våran själ. De personerna som har avvikit från detta, de har också lämnat partiet. Vi kommer agera med kraft mot detta. Och det som tror jag är viktigt för politikerna här inne och alla där ute, det är att vi får aldrig, aldrig någonsin belasta svenska judar för någonting som en regim gör långt härifrån. Det gör mig djupt illa berörd. Att svenska judar ska klä skott för någonting som händer många, många mil ifrån våra gränser. Gör aldrig detta. Det är min uppmaning. Och sen skulle det också handla om islamofobi som... Vi kommer till det. Okay, ja. Jimmy Åkesson viftade. Ja, men alltså, Vänsterpartiet har ju gigantiska problem med detta. Och det är inte bara det här fåtalet personer som man nu har agerat mot, utan det här är något som genomsyrar den svenska vänstern på ett sätt som är ganska obehagligt, milt uttryckt, där man skanderar olika demonstrationståg from the river to the sea, alltså underförstått Israel ska utplånas. Det där är inte acceptabelt, menar jag, i Sverige. Och kan man, måste jag fråga Nooshi Dadgostar, vara medlem i Vänsterpartiet om man hyser den sortens uppfattningar att Israel som stat ska utplånas? För det är väldigt många vänsterpartister som ger uttryck för det i olika sammanhang. Det har inte du någon som helst aning om. Du vet ingenting om oss. Det är ju bara struntprat. Det är, självklart kan man inte vara det. Det är ju den här regeringen som tyvärr... Det här handlar ju om något större som vi också ska ha stor respekt för. Att det finns en risk för en eskalerande regionalt krig nu. Det är barn, det är föräldrar, det är oskyldiga som nu kan mördas. Och då är jag förstås väldigt illa berörd också av att den här regeringen inte ger uttryck för detta. Prata inte bort detta. Förlåt, kan jag få prata? Jag kommer in på det du säger nu. Ja, den här regeringen åkte till generalförsamlingen för ett par veckor sedan och röstade emot tvåstatslösningen som är den internationella etablerade lösning som vi ser på konflikten mellan Israel och Palestina. Så det är inte jag som har gjort det. Kan man företräda Vänsterpartiet? Nej, det kan man inte. Så då kommer du vidta åtgärder mot dem? Nej, det kan man inte. Det har vi gjort. Det har vi gjort. Så nu ställer jag frågan. Varför ställer ni er, ni, inte bakom tvåstatslösningen? Det var en resolution som byggdes på den internationella domstolens utfall om att bosättningarna på Västbanken bland annat, de måste evakueras. Och det röstade den här regeringen emot. Om vi försöker hålla oss till antisemitismen här i Sverige. Men det var han som tog upp tvåstatslösningen här. Vi släpper in fler här nu. Inom Vänsterpartiet. Nooshi Dadgostar vill inte kännas vid den och det beklagar jag. Vi tar den i taget. Ebba Busch. Så den antisemitism som vi ser drabbar så många i Sverige nu, det är ju ett resultat. Det är en antisemitism som har legat som en sovande cell i Sverige i årtionden på grund av att framförallt rödgröna regeringar inte
har tagit värderingstiden. Man har varit för feg att ge sig in i diskussionen kring migration kopplat till integration, att vissa värderingar aldrig kan vara valbara i det här landet. Och att islam, så som den praktiseras i totalitära stater med förtryckande regimer, islam kan alltså inte praktiseras på det sättet i Sverige. Islam måste anpassa sig till de grundläggande svenska värderingar som gör att svenska muslimer, svenska kristna, svenska judar kan leva sida vid sida i fred. Då bollar vi den till Amanda Lind. Har ni inte tagit den värderingskonflikten här helt enkelt? Nej, det stämmer ju absolut inte. Och det vet jag, för jag har själv suttit i regering och jobbat med de här frågorna. Och jag menar att när vi talar om antisemitism som är fruktansvärd, som inte hör hemma i Sverige oavsett var den kommer och som också har eskalerat efter 7 oktober, då är det ju viktigt att vi tar oss an den frågan med den seriositet och det allvar som den förtjänar. Och det förtjänar inte att man polariserar mellan olika grupper eller pekar ut en viss typ av antisemitism för en annan. Trycker ju också Svenska kommittén mot antisemitism på att man ska inte göra antisemitismen till ett slagträ för politiska syften. Och här har regeringen gjort en hel del bra. Arbetet vi satte igång med en strategi för att främja judiskt liv i Sverige, till exempel att man kriminaliserar förintelse, förnekande. Att vi ska jobba vidare med handlingsplanen mot antisemitism, det är bra. Vi vet att hatet mot judar har ökat efter 7 oktober, men vi vet också att islamofobiska hatbrott har ökat. Och här vill jag ändå anföra att jag är... Vi kommer till det. Men det här hänger ihop. Det här hänger ihop för att jag blir bekymrad när statsministern och ministrar i hans regering vill peka på att vissa typer av rasism, vissa typer av hat är allvarligare än andra. Och det här bidrar inte till att motverka antisemitism. Vi kommer till det. Jag måste bara fråga dig också, Jimmie Åkesson. Svenska kommittén mot antisemitism pekar ju på att också Sverigedemokraterna har en lång rad företrädare som har gett uttryck för antisemitism. Har ni, på samma sätt som du då anklagar Vänsterpartiet, ett problem med antisemitism i ert parti? Nej, vi har inget sånt problem i vårt parti. Utan vi är väl, skulle jag vilja påstå, dessutom det kanske mest israelvänliga partiet i Sveriges riksdag. Så att det där är ju en partsinlaga, skulle jag kalla det för. Till skillnad från den allmänna liksom, bilden av Vänsterpartiet som man själva sätter i olika typer av demonstrationståg. Men får jag bara få en partsinlaga då från kommittén mot antisemitism? Du håller inte med om det? Jag håller inte med om det överhuvudtaget. Nej. Det finns inget som helst utrymme för det i mitt parti. De exempel jag har sett, det är ju ganska bizarra exempel som inte har någonting med antisemitism att göra överhuvudtaget. Sen, det är lite så här, katten kring het gröt i den här debatten. Ebba berörde ju det. Men alltså det här, antisemitismen, det som ökar nu, eller synligheten ökar nu efter 7 oktober, det är ju importerat. Alltså det är ju människor från en viss del av världen som hyser den typen av värderingar. Jag vill inte påstå att antisemitism har varit utrotat i Sverige före massinvandringen, för riktigt så bra är det inte. Men ökningen, den utbreddheten vi ser idag, den är 100% kopplad till att om man tar hit Mellanöstern så blir Sverige mer som Mellanöstern. Magdalena Andersson, håller du med om det? Jag tycker att Jimmie Åkesson faktiskt beter sig ganska ovärdigt i den här debatten som handlar om väldigt viktiga och väldigt allvarliga frågor. Det handlar alltså om människor som är rädda när de går för att be. Människor som är rädda om de går ut från ett judiskt studenthem. Som är rädda när man bär Davidsstjärnan. Och sen så gör det här till någon slags politiskt slagträ. Och där är ju faktiskt så också att judiska organisationer har bett om att inte behöva vara ett slagträ i den politiska debatten. Jag vill också bara svara på det Ebba sa. Göran Persson gjorde ett väldigt stort arbete när han var statsminister just kring antisemitism och kring hågkomst av förintelsen, med hela projektet Levande historia där alla gymnasieungdomar fick ut en bok, och vi startade också ett museum och flera forskningsprojekt. Det där följdes ju upp av Stefan Löfven som ordnade en stor internationell konferens. Vi har ett förintelsemuseum i Stockholm. Så det har ju gjorts väldigt mycket arbete från just rödgröna regeringar på det här området. Får jag fråga? Jag tycker också att det här är Jag måste svara på det här. Det är ju helt orimligt. Jag beter mig ovärdigt. Jag säger som det är. Jag beskriver verkligheten.
Kan det vara så att vi inte har beskrivit verkligheten så som den ser ut i decennier? Kan det vara ett av skälen till att vi har låtit det här växa? Att det har kunnat växa på det sätt som det har gjort? Det är min uppfattning. Jag tänker inte låta Magdalena Andersson tala om för mig vad jag ska säga och inte. Hon får gärna tycka att det är ovärdigt. Jag tänker säga som det. Ställa en fråga till Ulf Kristersson. Det måste vara möjligt när man blir direkt apostroferad. Ställa en fråga till Ulf Kristersson. Jag blev direkt apostroferad här. Det måste vara möjligt att svara då. Ibland blir det så. Vi har inte hur mycket tid som helst. Ulf Kristersson. Vi började med att säga att många, att antisemitismen i Sverige ökar, många judar känner sig otrygga. Vad gör regeringen för att judar i Sverige ska kunna känna sig trygga? Vi skyddar judar i Sverige med fysisk säkerhet, med polisbevakning, men också med väldigt starkt politiskt stöd. Både för att de ska komma undan de som trakasserar och terroriserar dem, men också för att vi ska värdesätta det faktum att vi nästa år firar 250 år av judiskt liv i Sverige. Det som har fått mig att engagera mig otroligt starkt i den här frågan. Och det som gör antisemitismen alldeles unik, det måste man förstå, det är att ingen annan minoritet förföljs systematiskt av så många olika krafter. Det är välkänt med nynazisterna. Det är lite mindre välkänt, men ändå tydligt med extremvänstern. Och nu är det uppenbart med islamister och människor med sina rötter i Mellanöstern som hatar Israel och därför uttrycker sig föraktfullt och hotfullt mot judar i Sverige. Jag är allvarligt rädd för att vi som land som brukar försöka ta vårt delansvar för en trasig värld och göra vad vi kan för fred, att vi nu tar hela Mellanösterns konflikter rakt in i vårt eget samhälle med en polarisering, med sabotage, med ett samtalsklimat som löper amok, som gör att Sveriges utrikesminister möter tomatkastande huliganer från läktaren i riksdagen. Så ska vi inte jobba i Sverige, och regeringen kommer stå extremt tydligt vid svenska judars sida. Och då fortsätter vi, för att det är ju också en stor grupp med muslimer i Sverige som känner sig ifrågasatta och misstänkliggjorda. Är islamofobi, alltså rasistiska och fördomsfulla föreställningar om muslimer och islam, är det ett stort problem i Sverige idag? Vad säger du, Amanda Lind? Ja, det är ett stort problem. Det har varit ett växande problem i flera decennier i hela Europa, och vi har också kunnat se en ökning av islamofoba hatbrott efter 7 oktober. Hur då? Hur... Det är Brottsförebyggande rådet. Ja, men hur ges det uttryck? Hur ja, men det kan ge sig uttryck till att du får glåpord kasta till dig på skolgården. Många barn med muslimska identiteter utsatta, kvinnor med slöja. Vi har haft moskéer som har utsatts och vandaliserats. Och det är väl här jag vill komma tillbaka till att ska man ha en konsekvent antirasism där vi på riktigt kan motverka polariseringen, som statsministern säger, jobba konsekvent med att stärka polisens arbete mot hatbrott, utbildning i skolan, stärka civilsamhället, då kan vi inte heller gradera olika människors utsatthet. För det är det som händer. Alltså, oavsett om du är rädd att dölja din Davidsstjärna eller att gå med slöja på stan, så ska du inte känna att den utsatthet du upplever i mindre värld. Och jag förväntar mig mer av en statsminister för hela Sverige. Vi ska bara säga att det Amanda Lind syftar på då, Ulf Kristersson, det var det att du nyligen har sagt i en intervju att det är värre att sprida antisemitisk propaganda än antimuslimsk. Vad menar du med det där? Jag sa att antisemitismen har en särställning av de skäl som vi nu har sett, inklusive att den ökar nu dramatiskt i Sverige. Jag förstår, den har... en nidbild av en muslim, men det är inte lika allvarligt som att sprida en nidbild av en jude. Jo, självklart. Jag sa också i den intervjun att all extremism, all rasism eller religiös intolerans är lika dålig. Men jag blir ändå lite bekymrad här. När jag förra sommaren sa att de som bränner koraner och gör allt de kan för att visa sitt förakt mot människor av muslimsk tro, att de borde upphöra med detta, då var det ingen som sa till mig, men hur är det med antisemitismen då? Då var det ingen som krävde att jag i samma andetag skulle fördöma landets antisemiter. När jag markerar mot all den antisemitism som nu grasserar i vårt land, då får jag varje gång höra, jo men islamofobin då? Den här ständiga relativiseringen av antisemitismen så fort den visar sitt fula tryne. Det var enkelt att fördöma den när det var nynazister. Det är jobbigt för många att fördöma den när det är pro-palestinska demonstrationståg som hotar judar i Sverige. Muharrem Demirok, vad säger du om den? Jag växte upp i Årbygård
och vi hade samtal om förintelsen i skolan, då mötte jag det här. Jag mötte ungdomar som hemifrån hade fått med sig en viss åsikt. Jag hatade det då och jag kommer fortsätta hata den antisemitismen som uttrycks. Jag träffade många som också senare i livet uttryckte hur de bemöts som muslimer. Vi står inför en situation där Sveriges polarisering håller på att slita oss i stycken. Där hat hela tiden föder hat. Vi ska inte relativisera någon form av hat. Men vi måste också vara tydliga med att kunna prata om det. Att i spåret av antisemitismen så växer också islamofobin i Sverige. Och vi har en regering nu som i hela sitt tonläge, i hela sin framtoning faktiskt lyfter polariseringen. När man pratar om återvandringsbidrag, när man hela tiden bygger upp ett samhälle som handlar om vi och dem, där vissa människor ständigt får känna att de inte är önskade i det här landet, ja, då skapar man ju såklart grogrund för att man kan sprida nidbilder om människor på hur enkelt som helst. Där man faktiskt har regeringsparti som lyfter Johan Persson, den här frågan gång på gång. Vad har regeringen gjort för att motarbeta då en antimuslimsk stämning? Vi arbetar ju till exempel med skolans läroplaner. Vi backar också alla religiösa samfund. Det är inte bara så att vi skyddar så att säga, judiska synagoger, vi skyddar också moskéer. Allt det här görs för att man i Sverige måste kunna vara både svensk och muslim, svensk och jude, svensk och kristen, ja, svensk och vad du vill. Men vi är också noga, för jag tror ibland så blandas det ihop att man ska ju skydda rätten till att tro islamsk tro. Men islamister finns ju ingen anledning att skydda det här landet. Det är ju personer som vill komma hit och införa en helt annan samhällsordning. De måste ju anpassa till den svenska grundlagen. Islamister kan man ju inte skydda. De ska ju möta ganska hårt motstånd, för de vill ju bygga upp helt separata enklaver där det råder en annan samhällsordning, där barn inte har egna rättigheter, framförallt kvinnor inte heller har egna rättigheter. Det måste ju vi bekämpa från den starka liberala staten. Får jag fråga Jimmy Åkesson? Jag hörde nyligen Richard Jomshof i en intervju. Han sa att islamofobi är ett påhittat begrepp av islamister för att tysta sina motståndare. Ja, det är Jomshof, alltså ordförande i justitieutskottet, håller med om det? Det är precis så det används. Alltså, det är ju någonting som islamister använder för att på olika sätt kväva en rimlig debatt om en i grunden totalitär ideologi. Alltså, man måste någonstans problematisera det lite mer än vad Johan Persson gör. Jag håller med honom om att man ska göra en distinktion mellan de som har en muslimsk tro och de som är islamister. Men gränsen där är ju inte självklar. Alltså, islamist är ju den som sätter muslimsk lag och islam före svensk lag. Då är man islamist. Och det måste bekämpas på olika sätt. Därför att islamismen, den krockar med det svenska samhället på så många plan. Bara så att jag förstår det här. Menar du att hot och hat och antimuslimska stämningar, som man brukar sammanfatta som islamofobi, att det är ett påhitt av islamister? Man brukar göra det. Ja, ni brukar göra det. Jag använder överhuvudtaget inte begreppet islamofobi. Okej, så det var inte det du menade? Jag vänder mig mot begreppet islamofobi, som på något sätt indikerar att det handlar om någon slags sjukdom man har om man kritiserar islam. Men menar du då att det finns ett fullständigt bisarrt begrepp? Däremot ska man ska inte ägna sig åt att trakassera någon som har en viss tro. Det tycker inte jag heller. Tycker och det ska straffas. Tycker du att det är ett problem i Sverige idag att muslimer då utsätts för fördomar? Det är säkert ett problem för enskilda muslimer i områden där det bor väldigt många muslimer, och så är det också väldigt många svenskar som är utsatta för rasism. Det är polariseringen. Och polariseringen, den beror inte på den här regeringens politik eller på min politik. Den beror på att vi har haft en massiv invandring till Sverige från olika delar av världen. Det har skapat polarisering, för vi har inte ställt krav på de människor som har kommit hit att de ska anpassa sig. Nu börjar vi prata om det. Det är klart att vi har muslimer i det här landet som har mött väldigt allvarlig rasism och som har väldigt allvarliga fördomar för att de är troende svenska muslimer. Jag har suttit och delat tårarna med muslimska vänner som aldrig har blivit hembjudna därför att folk är oroliga, inte förstår människors tro. Vi har haft ganska hög grad av religiös analfabetism i det här landet. Och det har också gjort att vi har ryggat undan för att prata om när människors tro är uppbygglig och när människors tro är destruktiv och förtryckande. Vi har ryggat undan ifrån den debatten så till en milda grad att Magdalena Andersson i tårar försvarade El Hajj samröre med Hamas. Det är så vi har mött värderingsvider. Och vad det har gjort är att vi nu har en islam i Sverige som går ut
över vanliga troende hederliga muslimers rätt att leva i fred och frihet och ha religionsfrihet i Sverige. Ja, men nu passar det att avbryta och det har inte gjort med de andra. Det tycker jag inte är riktigt schysst. Därför att det största gödande till islamofobi i Sverige, det är när vi inte tar debatten om islams anpassning till svenska värderingar. 20 sekunder. Nej, jag kan konstatera att de här andra sidan här är ju väldigt oeniga i en ganska grundläggande värderingsfråga. Nämligen hur man ser på den islamofobi som vi ju vet finns i Sverige. Och därmed det är klart så är det finns olika värderingar som vi ska bekämpa. Ingen därmed är det dags för oss att dra sträck, för nu blir det strax rapport. Och vi är tillbaka om en stund.